Tjenare och välkomna till dagens lilla tipsepisod. En fråga innan jag går vidare här. Vad tyckte ni om den här lilla vignetten som rullade i början? Skriv gärna en kommentar om ni tycker det är käckt eller om ni tycker jag ska ta bort det. Jag själv tycker det är ganska skoj att laborera med sånt där. Så jag vill ha er feedback där och se vad ni tycker. Från det ena till det andra. Ni är jättemånga. Jag har faktiskt jättemånga som har frågat om de här lamporna som vi har i bilen. Och den här köpte jag i en Kina-affär i Italien. Och jag måste säga att jag har varit jättenöjd med den här lampan. Det är en enkel lampa. Den kostar under 300 kronor. Det är laddbart batteri. Det följer med laddkabel. Den har tre olika ljuskäglor. Och den är även dimbar så man kan höja och sänka ljuset för att få den absoluta stämningen skulle jag säga. De är väldigt stämningsfyllda de här lamporna. Jättefina, passar perfekt i en husbil då. Och jag har två stycken. Jag brukar ha en i köket på en liten virkad duk. Och så brukar jag ha en även här i salongen på bordet. Så två stycken. Och vill man inte köra dem på batteriet så kan man bara koppla in kabeln till en USB-laddare. Så driver man dem via husbilens 220-system också. Funkar alldeles utmärkt. Går man in på min hemsida och den är då motorhomeadventuremsh.com. Där finns det en knapp som heter prylar vi använder. Klickar man på den och scrollar ner lite så hittar man den här lampan. Och då är det bara att klicka på den svarta knappen så hamnar man på Amazons sida där denna finns. Jag tror den kostar 290 kronor eller strax under 290 kronor. Skulle man då välja att köpa en sån lampa på min länk så får jag ett litet bidrag via Amazon Affiliate heter det. Och det påverkar inte priset på något sätt för dig. Det är samma pris oavsett var du skulle köpa lampan någonstans. Så det är bara, du hjälper min kanal helt enkelt lite grann. Och jag måste säga, de här lamporna är jättetrevliga. Och ni kommer inte bli besvikna på något sätt. Och så som jag sa, lägger man handen på så kan man dimra den. Så att det är en jättetrevlig lampa. Jag skulle vilja säga så här. En lampa är jättebra, två lampor blir ändå mer stämningsfullt. Jag har två stycken och då har jag en i köket som jag sa och sen på bordet här. Jättetrevligt. Så är ni ute efter en lampa, kanske ge en present. Varför inte? Jättetrevlig present. Så kika in på min hemsida och så klickar ni där. Tack för att ni har tittat. Jag hoppas vi syns snart igen. Ha det bra allihopa och en trevlig tredje advent blir det nu. Hej då!